Abrimos tua boca. Hey, Simonas. I dag har jag haft en jobbig skoldag. Jag träffade Johan och han var riktigt besviken på sig själv. För i fredags så råkade vi i bråk. Ja, eller vi kunde ha åkt i bråk. Men det gjorde vi inte. I alla fall, det hände en sak mellan han och Fredrik och varandra. Jag har hjälpt till, såklart. Men vad som hände, det är en annan historia. I alla fall, den här dagen har varit lite rolig egentligen, men jobbig också. Vet du det, jag har städat mitt rum. Det blir snyggt. Enligt mig i alla fall. Inte enligt mamma. Nu sitter jag vid min dator. Förut idag så har jag en sportbuss. Varit på jobbiga lektioner, men ändå roliga. Jag har haft gympa. Också rätt roliga. Eller rolig menar jag. Fredrik han har åkt till tandläkaren. Han skulle visst sträcka sin tandställning tror jag det var. Just det. Det var den man skulle sträcka. Ja. Hej, space. Lever på space.